Josef, du hade vittnesför med Emma Hansson, åklagaren, och begärt förhör till början. Varsågod. Ja, tack. Jag tänkte du skulle bara beskriva för tingsrätten lite grann om omständigheterna då du besökte Monica Berger Nilsson och hennes uppfödning och vad ni pratade om. Vi börjar där. Mm. Vi fick in en anmälan på Länsstyrelsen om att Monica Berger Nilsson bröt medvetet mot det här förbudet att avla på hundar som har entropion då. Och vi gör ju alltid så att vi gör en kontroll ute hos djurhållarna för att se om anmälan stämmer. Och när vi kom ut till Monica jag tror det var den 15 oktober, så visade det sig att hon hade valpar och de var ungefär 3,5 vecka. Och när vi kom så låg valparna och sov, och sen så bad vi väl Monica då att väcka dem. En vaknade och satt med helt stängda ögon och tittade rakt fram, kan man säga. Och sen höll hon upp två stycken av de här Chapey-valparna. Båda två hade ett öga stängt och ett som kisade. Och då berättade Monica att hon hade varit hos sin veterinär Kristoffer Martinsen veckan innan. På torsdagen tror jag att det var. Detta var en måndag vi var där. Och de hade då resonerat om valparna behövde ej tackas eller inte. Det vill säga att när man har, om valparna inte öppnar ögonen när de är ungefär 2 veckor, så har de då de kan lida av någonting som heter entropion. Och då måste man ej tacka dem, för att man måste alltså sy upp valparnas ögon för att de ska ha en chans att öppna ögonen själv. Eller de öppnar inte ögonen själv, ska vi säga. Så att man måste sätta hållstrukturer kring ögonen för att de ska kunna få ner svullnad och sånt. Och då hade Monica och Kristoffer i alla fall resonerat. Eller han hade gjort bedömningen att de kunde vänta med tackingen. Och på onsdagen så fick jag tag på Kristoffer Martinsen. Och då berättade han att Monica hade bokat en tid för en bedömning av valparna dagen efter, den 18 oktober. Och då var ju valparna de skulle fylla 4 veckor. Och efteråt så fick jag reda på att alla valparna i den här kullen, 6 stycken, blev ejtackade. Så alla 6 led av entropion då. Och eftersom Monica tidigare hade ett förbud att avla på på hundar som led av entropion, det vill säga mamman Katja, så fick hon nu ett föreläggande med vite att hon inte fick lov att avla på hundar som led av entropion då. Det tidigare förbudet, var det någonting som bara Monica Berger Nilsson fick, eller var det någon som alla sharpie-uppfödare fick, eller alla hunduppfödare överhuvudtaget? Ja, alltså om man börjar från början så kan man väl säga att det började hos Monica när mina kollegor kom ut till henne och hon hade sökt tillstånd enligt djurskyddslagen att bedriva kennelverksamhet. Och hon hade valpar vid kontrolltillfället, och hon berättade för mina kollegor om rasen, och hon berättade också att valpar i hög grad behövde ej tackas, alltså sy upp ögonen för att de skulle kunna se. Och då började min kollega Linnea Stålhandske, hon började fundera på om det var förenligt med lagstiftningen. För detta gjordes alltså regelmässigt och frekvent, inte bara på enstaka individer som i andra raser, utan här var ju eye-tacking-frekvensen väldigt, väldigt hög. Monica berättade för mina kollegor att ungefär 50% av valparna i varje kull behövde ej-tackas. Så att när min kollega Linnea hade gjort lite efterforskning så gjorde vi kontroller ute hos, jag tror det var 9 Chapey-uppfödare, 8 eller 9 Chapey-uppfödare i hela Skåne. Och då kollade vi deras hundar och vi kollade bad att få in deras ej-tacking-frekvens och sådär. Och då fick de först ett föreläggande 2011. Alla
alla de här 9 utom en fick ett föreläggande om att de skulle bland annat kolla upp föräldradjuren innan avel så att de skulle kunna gå i avel. Alltså man skulle be veterinären göra en bedömning. Och man skulle bara ajtacka valpar som var i behov av att ajtacka, inte i förebyggande syfte och så vidare. Det här föreläggandet var på 6 punkter. Och sedan så gjorde vi en uppföljning från kontoret. Alltså när det här föreläggandet hade trätt i kraft och det hade fötts några valpar, några Sharpei-valpkullar då, bland annat hos Monica Berger Nilsson. För hon fick sin första valpkull på Katja 2011. Då alla 3 av, alltså all 100% av Katjas valpar fick ajtackas. Och när vi såg ajtackingfrekvensen hos alla de här uppfödarna och pratade med dem och diskuterade om just det här med ajtacking. De flesta tyckte ju att man skulle kunna avla på hundarna trots att de hade den här sjukdomen, entropion då. Och trots att valparna var ajtackade under 8 veckor så menar de på att vi tycker ju ändå att de kan gå i avel om de inte har blivit ajtackade när de har varit äldre än 8 veckor. Och då fick alla förbudet att bedriva avel på föräldradjur som sannolikt bar den här sjukdomen eller defekten. Och det var väldigt specificerat att hundar som led av entropion skulle inte gå i avel. Mm. Just begreppet entropion har jag kallat det. Nu säger entropion, nu säger andra också. Är det en samling av olika ögonkrämpor eller är det en enda sorts ögonkrämpa? Alltså, det är ett sjukdomstillstånd som innebär att ögonlockskanten rullar in i ögat. Men det kan vara uppe, det kan vara nere, det kan vara yttre, det kan vara inre, det kan vara alltihopa, det kan bara vara en. Så man kan väl säga att på ett sätt är det ett samlingsord, på ett sätt inte. Okej, det är samma sak men det kan sitta olika i ögat. Ja, precis. Mm. Och rasen Sharpei drabbas i väldigt hög utsträckning. Och det beror på att man har medvetet avlat på att få fram de här skrynkliga, rynkiga hundarna. Och de har en förtjockad underhud. Och den här orsaken till den förtjockade underhuden gör också att alltså huden kring ögat blir försvagat. Och det är därför man har kunnat visa att hundar av rasen entropion drabbas av entropion i väldigt hög grad. Och man har också kunnat visa att det är ärftligt. Det här med att entropion är ärftligt, är det något projekt som har visat det eller är det någon slags uppfattning från vissa veterinärer eller vad baserar man det på? Alltså man har bedrivit väldigt mycket forskning kan man säga. Svenska Kennelklubben har ju bland annat initierat ett ögonhälsoprojekt och där är ju veterinärer som ingår där i och där är även SLU, Statens lantbruksuniversitet, som har kollat på detta. Och då har man ju fått fram att den genen som orsakar den här förtjockade underhuden, HAS2-genen, den har man ju då, eftersom man medvetet har satt ihop 2 individer som har den här förtjockade underhuden, så har man dubblat och mångdubblat den här HAS2-genen. Så att den inte bara orsakar högre grad entropion utan även andra sjukdomstillstånd som är specifikt för rasen. Sen kan ju självklart andra raser drabbas också, men Sharpei i högre grad än andra. Mm. När du efter det här beslutet meddelade Monica Berger Nilsson någon gång i juni 2012. Mm. Har du efter det varit i kontakt med henne och pratat om förbudet, dess innebörd och varför hon ändå tog en kull på Katja som jag antar led av entropion? Ja, på kontrollen fick jag ju uppfattningen om att
Alltså Monica Berg och Nilsson visste mycket väl vad det innebar. Men uppfödarna har ju snöat in lite grann på eye-tackingen. Och tänker att och så bara för att hundarna har blivit eye-tackade, då ska de inte gå i avel. Inte om de bara har entropion. I Katjas fall är hon ju lindrigt drabbad. Det vill säga, enligt veterinären så har hon... Hon har entropion, men hon lider inte av det. Hon har inget större besvär av det. Men kollar man på den första valpkullen som Katja hade, och då parar ju Monica med en hane som inte lider av entropion, då var det 100% av valparna som fick entropion. Och nu blev hon ju parad igen, och nu var det återigen 100% som det drabbade. Så att bara sannolikheten att valparna skulle kunna bli drabbade av entropion skulle gjort att hon inte skulle avlat på henne. Mm. Pratade du med Monica Berg Nilsson just om det när du var där och träffade henne? Eller du har inte varit där och träffat henne och pratat om det? Nej, alltså vi pratade ju om det vid kontrollen, och hon lämnade då, hon hade redan förberett det här intyget på att Katja var frisk, eller inte frisk, att hon var lämpad för avel från Kristoffer Martinsen. Så hon var ju medveten om att Katja hade entropion, och att och hon blev ju såklart, alltså jag ansatte ju henne i kontrollrapporten och sa att du har ju brutit mot ditt förbud. Men hon hävdar ju då att tiken är ju inte eye-tackad, eller då opererad genom att skära bort ögonlockskanterna. Så att hon har ju inte tyckt att hon har gjort något fel. Mm. Sen då, din bakgrund innan du fick det här jobbet som du nu har. Mm. Utbildning och lite sådär, hur ni har det. Vad har du för bakgrund? Jag är utbildad ingenjör inom miljö, och sen har jag vidareutbildat mig inom djurskydd. Och sen så då har jag jobbat på lantbruk, och jag har jobbat i hundkennlar då. Och sen har jag jobbat som djurskyddsinspektör sedan 2006. Först delvis, och sen efter 2009 så på heltid. Stanna där, tack. Mm. För att bryta mot den föreskriften som finns i Jordbruksverkets regler, vilket jag antar att du känner till, så krävs det att en hund har då en sjukdom eller ett funktionshinder som kan nedärvas. Och du pratar ju nu om att Katja har entropion. Har du gjort någon bedömning i den frågan? Om det är den statusen som Katja har, en sjukdom eller ett funktionshinder? Ja, det är ju en veterinär som har gjort en undersökning på Katja vid flera tillfällen, och han har konstaterat att hon har entropion. Ja. Sen står det ju i lagstiftningen att man inte får lov att avla om man sannolikt nedärver. Och om man då tänker på att hon har en kull med 100% som har fått entropion, så var ju sannolikheten väldigt, väldigt hög. Ja, det står också i lagstiftningen att det krävs att den hunden som det avlas på har en sjukdom eller ett funktionshinder. Entropion är klassat som en sjukdom eller ett sjukdomstillstånd. Automatiskt, alltså oavsett hur omfattande den är och vad man har för problematik av entropion, så menar du att det automatiskt är en sjukdom eller ett funktionshinder då? Ja, det menar jag. Har du, vad är underlaget för att bedöma att Katja faller under det? Vilket underlag har du och ni haft när ni gör den bedömningen? Det finns väldigt omfattande forskning och underlag från både Ögonhälsoprojektet, Svenska Kennelklubben, SLU och även forskning utomlands som visar att den här sjukdomsbilden, alltså sjukdomen entropion, är just en sjukdom. Så det är ingenting som... Och man har genom att kolla på valpkullar kunnat se att nedärvningen finns där. Och vem är man som har kollat på det? Att det är... Nej, det är ju den här forskningen som har visat det. Man har ju till och med kunnat koppla det till en specifik gen.
Jag vet inte om du känner till det, men Monica Berg-Nilsson har ju ända sedan 2012 begärt ut det här underlaget, vetenskapliga underlaget för RFB från Länsstyrelsen, men inte fått någonting alls tillbaks. Länsstyrelsen har också svarat att det finns inget sånt underlag, det finns ingen statistik. Ja, det stämmer, officiell i alla fall. Ja, det stämmer ju inte, för i samband med både föreläggande och förbud så har de fått ut underlag som vi har stött oss på. Och där står väldigt, väldigt tydligt att föräldradjur som har en tropion eller har fött valpar som har blivit ejtackade inte bör gå vidare i avel. Och vad är det för underlag? Ja, jag har det här om det är av intresse. Men det har du ju kan väl berätta? Ja. Är det det underlaget som har skickats med beslutet 2012? Som är det underlaget som finns? Ja, precis. Mm. Och sen, men sen är det ju så också att när vi kommer ut på ett djurskyddsärende och ser alltså med våra faktiska ögon vad som händer. Vi har ju varit ute som sagt hos de här 9 kennlarna. Vi har kollat på alla deras hundar. Vi har fått information om eye-tacking-frekvensen. Vi har sett de här eye-tackade valparna som man faktiskt man får sy upp ögonen för att de överhuvudtaget ska kunna se. Då har vi ju faktiskt sett alltså rent praktiskt hur detta går till. Och allt det som vi har läst och all den här forskningen som finns, det är egentligen bara en... Alltså det vi har sett praktiskt ute är bara ett bevis på det. Mm. Så det är en bedömning du har gjort, kan man säga, med stöd av det underlaget som finns? Eller? Ja, Katja lider av entropion. Det är konstaterat av veterinär vid flera tillfällen. Mm. Och med tanke på att hon har fött 2 valpkullar med 9 valpar där alla har fått sy upp ögonen och har faktiskt utsatts för ett lidande. Så ja, det har jag kommit fram till. Har du någon veterinärmedicinsk kompetens att göra sådana bedömningar? Du var ju ingenjör, förstår jag. Men har du någon veterinärutbildning eller något liknande som gör att du kan göra en bedömning som står över veterinärernas egna bedömningar? Men bedömningen från veterinär är ju att hunden har en tropion. Så det men en lämplig avel har ju veterinären bedömt. Ja, innan första kullen, ja. Ja, och efter den andra kullen. Ja, okej, det har jag inte... Det finns ju i Länsstyrelsens akt, så det bör ju finnas. Ja, men nu är det ju så också att tiken har fått 9 valpar, som sagt. Mm. Och jag måste säga att jag håller ju inte med Kristoffer Martinsen i så fall att tiken var lämplig för avel. Nej, men det du tycker då, det står ju över det veterinären säger, kan man säga. Det är din uppfattning att du har en bättre bedömningsförmåga än veterinären. Jag sa att jag håller inte med. Nej, men nu har ni ju fattat ett beslut och du sitter här idag och tycker. Då kan man fråga dig, tycker du att det du tycker, står det över vad en veterinär bedömer? Med facit i hand, så som vi har sett hur det har blivit med de här valparna, så ja. Ja, bra. Tack för det. Har Katjas valpar, har de samma problem som Katja har? Det kallas ju entropion båda två, men är det samma sak de lider av? Just när de var valpar och hade ögonlockskanterna som rullade in mot ögonen så att de inte kunde öppna dem, så ja. Mm, för det är ju så att Katja har ju problem med det undre ögonlocket och valparna med det övre. Mm. Menar du att det är samma sak? Alltså precis som jag beskrev här för åklagaren så är ju entropion att ögonlockskanterna rullar in. Det kan vara övre, det kan vara nedre, det kan vara inre, det kan vara yttre. Det kan vara allt och det kan vara ett av dem. Så att... Så man ärver alltså inte samma anlag utan man ärver en sjukdom då som kan visa sig på många olika sätt? Ja, alltså det handlar ju om att ögonlockskanterna rullar in mot ögat. Ja. Sen är det av varierande grad. Jag vet att några av de här valparna har ju fått problem även efteråt. Jag vet att Cosmos blev omtackad till exempel, det står i journalen. Och Kalista, en av de andra valparna, har vi haft ett separat ärende på Länsstyrelsen. Och hon var rätt så illa där i ögonen. Det var det jag skulle säga också. Det här förbudet som vi fattade på Länsstyrelsen. Vi var väldigt oroliga på hur det rent praktiskt skulle se ut ute hos uppfödarna. Eftersom de hade snöat in på själva ordet eye-tacking. Och vi var oroliga över att man skulle vänta väldigt länge med att eye-tacka valpar som var i stort behov av det. För att om de blev eye-tackade som valpar skulle man inte kunna använda dem i avel. Och
i det här fallet verkade som att det blev så. Man väntade alldeles för länge och de här valparna var utsatta för ett lidande. Genom att de inte blev ajtackade då? Ja, de blev ajtackade alldeles för sent. Man brukar ajtacka valparna med ungefär 2,5 veckor, 17-18 dagar. Mm. Och man väntade ända tills de var 4 veckor. Okej. Okay. Det måste väl också kunna vara en veterinärbedömning i och för sig. Det är väl inte uppfödaren själv som bestämmer, utan det kan väl vara en veterinär som har inflytande. Vad jag förstår så hade de gjort det i samråd, så att säga. Mm. Ja, Kristoffer Martinsson ska förhöras också, så han får ju berätta. Är det då länsstyrelsens uppfattning och din uppfattning som jag förstår att all avel på chapeihundar ska förbjudas helt enkelt? Nej, vi är absolut inte. Vi pratar egentligen inte om raser här, utan oavsett vilken, alltså det här entropia kan drabba väldigt många olika raser. Mm. Och är det en hund oavsett ras som har entropion så ska de inte gå vidare i avel. Det är egentligen inte vår uppfattning, utan det är lagstiftningens, det står så i lagstiftningen. Det är ju en tolkning av lagstiftningen kan man säga. Ja. Om du berättade ju att du var ute den 15 oktober 2012 och gjorde ett besök och då upptäckte du problem och sen började ni en utredning. Varför polisanmäldes inte ärendet då? Det polisanmäldes ju först långt senare. Ja, det är nu 2013 sen. Och då drev ni utredningen under tiden och fattade beslut om vite till exempel. Ja, ibland är det så att sådana här ärenden tar väldigt lång tid. Plus att vi då har... Vi måste prioritera djur ute som lider, det vill säga är lämnade utan foder och vatten och kanske ligger halvdöda i sin egen avföring. Och då är det så att när vi väl har avslutat detta ärende så fattar vi beslutet när vi har alla korten på handen. Vi begär in intyg och vi utreder ärendet klart tills man fattar de här besluten. Och ibland tar det bara några dagar, ibland kan det ta veckor. Att åtalsanmäla är egentligen det allra sista vi gör. Och det är ingen kanske hög prioritet om man tänker på de här djuren som ligger ute och faktiskt dör. Mm. Okej, okay. Ja, jag stannar. Ja, tack. Inga ytterligare frågor? Inte till vittnet. Nej. Då är förhör slut. Mm.